Sara Kongsholm, åk 2. Bra Sara, snyggt. Sätt brott. Lisa Backlund på en andra plats så här långt. Leder till första åket. Vi har startat ettan från första åket. Lisa Backlund, Sundsvall. Oj, oj, veckans där. Lite energi då. Kom igen Lisa. Nelly först. Nej, Nelly Jakobsson. Och Nelly. Isak Svensson från Sundsvall SRK. Isak Svensson. Start, we have racer number 29, Martin Machanka Filip Malker. Bra Malker, kom igen nu. Yes. Bra där, bra där. Bra Filip. Snyggt Filip. Snyggt. Emil Nyberger, åk 2. Nu startar vi tvåan från första åket. Emil Nyberger i banan, Sundsvalls SLK. På start har vi sen ettan från första åket. Åkare nummer 13, Adam Hallner från Örebro SLK. Snyggt Emil i vägen. Edwin Hägglund. Veckans Hägglund. Och sist i rystet då, där vi kollar på. Finnbergen, Sundsvall.
Timpen. Bra Timpen. Oj, veckans snygga slag. Bra Timpen. Oj, oj, oj. Så ja. Bra stimpling. Äntligen då, äntligen. Så där ja, lillbubben. Aj, nej, jag kör, kom igen, kom igen. Åh, kämpa, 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 kämpa. Frans Hjellberg, åk två. Kämpa, Franse. Emil Strand, åk två, fisktävling första dagen, Sundsvall. Ja, kom igen Emil! Åh Emil. Fram med händerna, fram med händerna. Kom igen Emil, hela vägen, hela vägen. Åh, bra Emil, snyggt. Och vad snyggt, Emil, bra!